God morgon. Jag tänkte att ni skulle få hänga med mig idag. Det är typ sista arbetsdagen innan jag går på julledighet. Så 24 december så lägger jag upp sista yoga-adventskalender-luckan, eller klassen bakom den luckan. Och sen så tar jag bort mina sociala media-appar och går på sociala media-blackout till typ 10 januari. För att det vill jag. Ni kommer se mig spela in klassen. Jag kör morgonpraktik, inriktning IVS, fertilitet, lite julbakfix, sen lite julmys. Häng med! Morgonjungen är gjord. Min praktik just nu är väldigt mycket fokus på att bara känna in och vara i kontakt med kroppen. Inför förra äggisättningen så kände jag in och skapade någon rutin med yin-yoga, med den här oljan. Börja praktiken, andas in och verkligen låter den doften bli som en kontakt med mig, framförallt med liksom livmodern. För att kunna bära sorg men också bära ljus och möjliga potential att så här. Vi har hopp kvar och försök kvar att det kommer gå vägen. Så jag tog med mig den oljan till Falun när vi ska stoppa in ägget. Det ägget som faktiskt blev en graviditet. Och som den människa jag är så tänker jag att det har funkat en gång så funkar det en gång till. Så varför ändra på ett vinnande koncept? Och nu som det är flera veckor kvar att liksom börja arbeta in igen den här kontakten med mig själv. Arbeta in doften. Och det har varit så skönt med december. Att ge mig själv yin och nidra. Och verkligen ge mig själv möjlighet för avkoppling. Minska tiden på sociala medier. Nu den 24 så kommer jag lägga upp sista luckan på yoga-adventskalendern. Och sen så kommer jag ta bort mina appar och logga ut till typ. Jag tror planerat den 10 januari. Att vara här och vara nu. Fortsätta på återhämtningen. Det kändes som att bara trappa ner det gav mig massor. Gav mig möjlighet att bryta ihop. Möjlighet att möta det som var. Att verkligen få sörja klart. Och sen kändes det som att allting släppte. Jag var som någon slags Byron Katie där i några dagar. Och bara gick runt och var såhär. Anledning. Yes. Upplysning. Acceptans och kärlek. Eftersom jag fortfarande är kvar i det stadiet. Vi får se ifall det följer med in i 2020. Det finns många tankar som har startats. Många känslor. Många saker. Trådar. Så landa för det, vara i det, få skriva, få måla, få vara med Martin. Men som sagt, ledighet är inte riktigt min grej. Eller ledighet i form av en måsten. Och låta det här som har kommit, som har perkulerat, som har landat, att låta det få ta form. Det som inte behövs längre får liksom, tack så mycket, och dö undan. Och det som vill växa, vill fästa, vill följa med in i 2020. Det finns så jävla mycket roliga saker. Jag har så mycket idéer, jag har så mycket idéer, och då behövs det energi. Det behövs tid till att sålla vad som ska göras och till att förverkliga det. Och då kan inte det slösa upp. Inget sånt. Behöver tid till återhämtning, tid till verkställande, tid till kännande. Så det är vad jag tänkte göra. Martin går och sätter sig och spelar tv-spel så jag kan spela in sista klassen till yoga-adventskalendern. Och den här syn brukar ni, eller vin brukar ni se, där jag sitter. Och det här är motsatt vi då. Så där har jag kameran och sen så har jag skrivit upp. Förhoppningsvis så ser inte du det för att du är fullt upptagen med din egen transcendence. Men om du är lite noga så ibland så blir det ett öga så. Så det blir en yin-klass med en yogasaga. Så jag kommer berätta en yogasaga under tiden som vi gör yin-klassen. Vi ska byta om först och sen kör vi. Välkomna till den här klassen. Det är jag som är Ganesha. Det är inte jag som är Ganesha. Okej. Välkommen till den här yin-yoga-klassen. Det är jag som är Veve och det här är Ganesha. Som vi kommer lära oss mer om under vår klass. Martin har väldigt kreativ inredning. Okej, så nu är det dags att fixa julmaten. Martin håller på med revbenen nu. Min tanke är min plan. Det här är första året som vi arrangera jul hemma hos oss. Vi brukar vara hemma hos Martins föräldrar. Men Chewbacca gillar katterna. Katterna gillar inte Chewbacca. Så det är ganska lite avslappning. Det är väldigt mycket att hålla koll på honom när vi är där.
därför hemma hos oss i vårt fantastiska, fina, nya hus. Vilket känns kul och spännande. Också lite ansvar det här med att skapa julkänsla med mat. Martin tycker att, eller han är såhär, man ska inte forcera fram någonting, typ julkänsla. Oj, absolut, nej, absolut, jag förstår det. Men också att skapa möjlighet för julkänslan att infinna sig. Och att vi vuxna, så vi får skapa vilka rutiner, vilka traditioner vi vill. Så min tradition blir sötpotatispaj. Absolut inte unik. Vi kör efterrättsvarianten. Det finns ju en typ matigare variant och en sötare variant. Och det här är den sötare varianten. Och också som jag har liksom bestämt, nu ska det här bli julmat. Det är grönkålspaj och en vintersallad eller julsallad. Och i den så är det rödkål, apelsin, granatäpple, ingefära. Såklart vegetariska alternativ som jag inte äter kött. Och definitivt inte prinskorv och köttbullar och skinka. Det är inte min matsäsong eller min mathelg idag alls jul. Så jag tar tjuren vid hornen och sen så ser jag till att liksom skapa mina egna traditioner som jag vill ha. Och matmässigt också. Jag vet att liksom mat blir så emotionellt. Det blir så kopplat till vad vi vill ha, vad vi vill känna. Så från och med nu så är grönkål och vintersallad och sötpotatispaj jul. Punkt. Dags för julmyset. Och jag ser att min brasa brinner ut. Bara en sekund. Så där, nu rackarns. Det här med att vara brasägare, kaminägare, lite nytt. Och jag ska göra för kvällen, jag ska ladda upp den juniorklassen som är inspelad. Det ser blik ut. Vi beställde fiber från Telia när vi flyttade hit. Fortfarande inget fiber, så vi streamar från telefonerna och på 3 timmar så har 66% av klassen laddat upp. Sen ska jag redigera den här videon. Jag tänkte att den skulle komma upp ikväll, men fortfarande 66%. Så det kommer nog inte hända. Och utöver det så är det dricka te och läsa böcker. Kolla på lite odlingsvideor på YouTube. För att jag längtar till våren att få anlägga blomhäven och odlingspark här på tomten. Som, ja, verkligen. Jag ser verkligen så mycket fram emot våren. Jag tänkte dela vad jag läser just nu och vad jag kommer läsa i januari också. Awakening Shakti av Sally Campton. Grym bok, men också för att jag håller på att planera en yogakurs. Baserad på olika gudinnor som du kommer kunna ta del av. Så jag läser om gudinnorna och så kommer det vara en klass med meditation som olika liksom moduler. Det kommer bli grymt och den här boken är verkligen superbra grund till det. Hör ni? Åh, det ska bra så. Den andra boken, lucka på fullt allvar med pennan, är Katarina Blom och Sara Hammarkant som har skrivit om positiv psykologi. Att det inte handlar om att tänka positivt utan att ändra bilderna av lycka och att vi faktiskt måste jobba på att må bra. Men vi kan inte må bra hela tiden. Och såklart understrykningspennan, massa bra saker. Bara en grym bok och som förberedning inför att jag ska intervjua Katarina till podden. Det kommer bli asbra. Den tredje är A Return to Love utav Marianne Williamson. Och alltså, hon är bara fantastisk, den är asbra. Det är verkligen ingen från pärm till pärm. Jag läser lite, lägger undan, tänker, läser lite, lägger undan, tänker. Så därför behöver jag 3 stycken böcker. För att det är liksom ingen av de här som är från pärm till pärm. Utan det är lite mumsbitar. Och sen så går vi vidare till nästa. Alltså jag kan inte koncentrera mig. Ni måste se elden. Den brinner ju helt galet just nu. Så det var mina kvällsplaner. Mina januariplaner. Och dagen som jag får ta del av. Jag hoppas att ni gillar Jinklassen när den kommer ut. Och om du gillar den här videon, tummarna upp, prenumerera nedan. Och kommentera gärna vad du läser nu eller vad du skulle vilja läsa under 2020. Jag behöver alltid bra boktips. Och som sagt, det går inte att läsa för många böcker, uppenbarligen. Med det sagt, ha en strålande jul, ett jättebra årslut. Så syns vi 2020. Hej då!